framtiden ger. För det arvet du ska bära kan bli tungt att ta med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke och svek. Solen som i kväll, den ska skina för dig kära. Och fågelns frihet ska må visa väl, och den ska bli.
All over rainbow. Was lost, but now
semlor. Till att börja så vill jag ju tacka er alla som har kommit hit. Det var ju tack vare er som det blev en sån fantastisk kväll. Hade Ronny och Per-Åke stått ensam här uppe så hade det inte alls blivit lika bra. Jo, de behövs, vi måste träna. Ni måste vara här för att de ska göra sig rättvisa. Och nu är ni här. Så tack ska ni ha för att ni var här allihopa. Sen är det ju fantastiskt här att Ronny, du är ju här lite då och då. Och han har sagt att det blir fler gånger. Och han sagt, är det inte rätt fantastiskt att han trivs så bra här? För jag tycker jag har ju inte gjort det så märkvärdigt ändå för det. Men du, blir det sämre nu? Nej, då är det, vad kan det bli då? Kanske en prinsesskort, eller Gustav Adolfsbakelse. Ja, det kan vi ta. Ja. Eller en potatisbulle kanske. Vi gillar gubben. Vad tycker du om en potatisbulle? En. Ja, du kan väl inte ta någon mer än en in där då? Du har ju för liten mage för att få plats med två. Förstår jag. Hörrni, det är ju så här att jag hade ju inte förberett, men Ronny, du ville väl ha en semla, sa du, tyckte jag. Men jag delar ju med Per-Åke. Ja, kan ni inte dela den där semlan då? Men hur gör vi med kartongen då? Nej, men det är två semlor där, så ni bara öppna kartongen så ni får ni varsin semla där. Gud, vilken tur. Och delar ni semlan så kan ni väl dela godiset också. Hör du, sen är det som på julafton när barnen har fått någonting. Alltså... Per-Åke ska sluta med gott imorgon. Barnasinnet ska man ha kvar. Ja, jag slutade. Så igår sa jag att jag skulle sluta med godis. Ja. Ja, det gick ju så där. Ja, men det gick väl en dag eller? En dag. Hörrni, det här med Facebook är ju fantastiskt, Per-Åke. Ja, visst är det. Ja, så därför fick jag min bonasera. Jajamän. Ja. Visst är det fantastiskt? Det är fantastiskt. Ja. Och jag är väl också fantastiskt. Jag sa, det kommer från Norge. Och det blir ju från Norge. Två stycken. Ska det här inte ju jag? Ja, vad blir med då? Vad tyckte du då om det? Då tar han flytt härifrån. Då flyttar han till Norge. Då flyttar Ronny till Norge. Ja. Ja, men alltså vi fick två grejer från Norge här. Och det har ju en viss anledning fick vi höra. Ja. Så att det är ju tur att Ronny har skaffat sig sin fru i Norge så vi får ha lite bra musik också. Så att det har du all heder av, Ronny. Ja. Det är inte bara Christer Sjögren, utan vi får lite norskt också. Eller hur, damen där? Det var bra, va? Distrahera dig inte, nej. Får vi inte göra. Men, klockan börjar bli mycket. Så att, jag skulle tycka att det var, alltså, du säger att jag ska få göra lite grann. Och då skulle jag vilja att vi, nu det har haft så trevligt här, att vi som sitter bredvid var kan räcka sin hand. Och då, räck mig din hand, Ronny. Kan du göra det? Och sen gör vi så, räck mig din hand, det räcker ända till herrarnas afton. Då tar vi fram handen igen. När var det då? 25 mars. I Köpmanholmen? Nej, inte Köpmanholmen. Gullänget kyrka. Vem var det som fick kyrkan idag? Ja. Visa upp vart det är någonstans. Vi har fått tag på en litografi av Bo Westberggren som har gjort i Gullänget kyrka. Så den som altarfönstret eller altartavlan är Bo Westberggren som har gjort den i Gullänget kyrka. Och han har gjort den där litografin också. Så, Ronny, räck mig din hand. Just precis. Och som jag brukar säga, en svett om händerna så tar du dem på boxen bak. Ta varandra i handen nu så kör vi. Ja, för ikväll kommer gå försiktigt. Räck mig din hand, vi har sandar att gå. Räck mig din hand, vi har samma mål att nå. Glöm all som skiljer och låt oss tänka på. Vi behöver alla varann. Gammal eller ung, det betyder ingenting. Fattig eller rik,
till våra dörr. Men övre murarna som skiljer oss i hörn. Vi behöver alla varann. Så rätt med din hand, vi har samma väg att gå. Rätt med din hand, vi har samma mål att nå. På dans, bara så du vet.